varmt välkomna alla AIK-are. Idag ska vi spela Den som skrattar först. Och idag har jag med mig Ludde Claesson. Ja, så jag tror du får börja. Mm. Ja, Larry. Hörde du om styckmordet i Afrika? Det var tydligen Nelson Mandela. Ingen vidare start. Hörde du att det var oväsen i bageriet? Nej. Det var kanelbuller. Vad sa den ena väggen till den andra? Vi möter hörnet. Det är dåligt. Vet du varför katter får reda på alla rykten? Nej. Och whiskas i korridorerna. Egengjord också. Blev tagen av polisen igår när jag glömde köpa mjölk på ICA. Vet du varför? Misshandling. Vet du vilka människor som tappar flest smörgåsar? Nej. Mackanvändare. Jo, Berg och hans brorsa som det var ju i Borås i helgen nu. Och då sa han till brorsan, ser du falken där? Nej, Valberg. Vad heter världens fattigaste kung? Vet inte. Kungkurs. Varför får vandrade pinnar inte vara med i OS? Det blir för många grenar. Gammal. Ja. Vad kallas en raggare som inte har någon tjej? Vet inte. Raggmunk. Då frågar jag dig, vem är motsatsen till Johnny Depp? Ulrik Munthe. Jag har gjort det innan till dig. Men det är kul. Ja. När jag tidigare arbetade på flyttfirma fick jag en möbel i huvudet. En skänk från ovan. Jag har svårt att äta McDonalds, en idrottshall och kallar den Hej Macarena. Vet du vad jag hade kallat dig om jag jobbar på kartongfabrik och du inte fattar mina skämt? Nej. Pappskalle. Du hade momentum där ett tag där i munnen. Två bajskolvar var nere vid isen och spelade lite hockey innan här. Och så kom det, diarré och frågade om han fick vara med. Mm. Då sa de bara, nej. Detta är bara förhårdingar. Vad sa du för? Detta är bara förhårdingar. Hockey bara förhårdingar. Mm.
Det är diarré. Det är svårt att ta emot en passning om man är diarré. Var det Fernons skämt eller? Som han tror. Han gillar ju sånt. Mm. Vet du var i Stockholm man kan köpa el från Dalarna? Inte? Nej. Nej, inte jag heller, men vi kan nog fråga Jakob på Dahlström AB. Ja, det är ja, funkar. Det var mina. Mm, jag har en till då. Asså? Mm. Dräparen. Ja, det har jag med förresten. Mm. Jo, det är den bästa också. Ja. Ett paket ägg kostar 30 kronor. Vad går då en kyckling på? 2B. Det är fyndig. Ja. Har du kläckt den själv? Nej. Jag sagt, det är rätt så bra. Ja. Vet du vilken rockgrupp som fiskar precis som Christian Sandberg? Nej. Metallica. Okej. Här var det. Metallica. Ja, Metallica, men... Mm. Vad är det med Sampo att göra? De metar är likadant. Ah. Pappskalle. Ja. Nej, tack för god match. Tack.